Voice to me presenterar Svenska dialekter. Om jag pratar västgötska, det är klart jag gör. Jag är född och uppvuxen i Grästorp. Hoppas att du väljer min röst i ditt nästa projekt. Vi hörs! Gillar du den här rösten? Eller vill boka eller lyssna på någon av våra 1400 andra professionella inläsare? Är du välkommen till voicetome.com.